Aydin knackade på dörren. Mehdi tittade upp. Aydin pekade på sin klocka. Det hade gått över en minut. Dags att tagga. Gör som jag säger så glömmer vi allt. Annars gör jag ett hembesök. Du bor väl fortfarande på andra våningen på Friskvädersgatan? Darko nickade. De var överens. Samma kväll fick Keivan tillbaka sitt guld. Mehdi tvingade honom att lämna ut guldet till sin morsa. Efter den händelsen lämnade Darko inte mer avdelningen förrän han muckade 5 veckor senare. Än idag brukar Keivan ställa till det. Det har blivit en vana för Mehdi att rycka in och rädda Keivans lilla röv varje gång han får problem på stan. I april öppnades frigångsavdelningen med 20 platser. Byggnaden var ett tvåvåningshus med 10 bostadsrum på varje våning. På varje plan fanns kök, dusch, toalett och ett stort tv-rum. Mehdi var den första intagne som flyttade dit. Frigångsbyggnaden låg cirka 50 meter utanför själva huvudanstalten. Frigångarna brukade åka tidigt på morgonen till jobbet eller skolan och kom inte tillbaka förrän sent på eftermiddagen. De flesta hade olika frigångstider, beroende på deras arbeten och studier. Varannan helg fick alla frigångarna 36 timmars permission. De lämnade anstalten på fredagen för att gå till arbetet eller skolan och kom inte tillbaka förrän sent på söndag eftermiddag.